grabbarna skulle vi ha rapporterat i påträffat och nedkämpat en grupp av de ryska robotarna. Men då satt det bästa vore nog om vi tog oss an ryssen på egen hand. Både jag och Georg var med i finska frivilligkåren under kriget, herre hus. Jo då, vi kan våra grejer. På den tiden hade kommunisterna krossit till de här robotarna. Nåväl, vi lyckades lägga oss i bakhåll utanför beredskapsförrådet i Selmyraberget. Det var förbaskat många, men vi lyckades lura in dem i förrådet och stänga porten. Vi använde Helges gamla sjökvistgevär för att barrikadera den. Synd på så fint armigott. Men han klarade sig inte så. Det kändes rätt att han, så att säga, fick sista ordet.